Hej och välkomna till Sundhult. Ja, det blev ju barmark igen. Men nu sägs det att nästa helg så kan det bli snö igen och framförallt kallare temperaturer också. Vi har haft ett gäng kriger i ett torp uppe i skogen där vi inte har något rinnande vatten, utan vi har haft vatten i IBC-tank och sen så har vi fått isolera utloppet och så har och fyllt upp i en balja åt dem när det har varit några minusgrader på nätterna. Men nu sägs det att det ska kunna bli kallare temperaturer nästa helg och även komma en del snö igen. Och då blir det besvärligt med utfodring och vatten och så. Så då så tar vi helt enkelt hem krigarna hit till Sundhult och den flocken här. Så får vi en färre flock att hålla ordning på också. Och den snabbaste vägen att ta dem, det är helt enkelt att gå med dem på landsvägen en bit. Och då är det praktiskt att göra det på söndag när det inte är så mycket annan trafik här. Ja, det är en snöstake. Det finns många snöstakar på vägen. Undersöka. Upp för backen innan snön. Nu börjar komma snön. Thank you.
ju gott om yta. Och... Men det är bra, om de går där nu så skulle vi kunna öppna en bal åt dem till. Så får de lite annat att tänka på. Har du kniv? Nu har krigarna funnit sig till rätta här i flocken. Och Pia har slutat att bråka med dem. Det var hon som började och hälsa på dem där tidigare. Vi utfordrar dem här nere på en bit utav det som kallas för kraftabiten. Och här är det väldigt mycket veketåg, vilket vi vill förbättra. Dels är det så att vektågen är inte så god om den inte är frusen som nu. Då blir den godare. Sen håller den väldigt mycket fukt i marken. Och på många ställen så är ju det en fördel. Men för oss som bor i en så blöt del av Sverige så blir det en nackdel. Och tuvorna, de gynnas av fukt och de gynnar även fukt. Så det blir blötare bara genom att det är veketåg. Vi har kunnat se genom att vi tidigare så har vi betesputsat dem med traktor. Och upprepade gånger då. Och då kan man trycka tillbaka det. Men det går ju åt en massa bränsle om man ska köra med traktor och en hack som vi har putsat på dem. Så att nu försöker vi istället att jobba mer med naturen och använda djuren. Och genom att då utfodra på vintern så kan de gå även där det kanske är lite blött. Och så trampar de ner veketågen och den tål inte tramp särskilt bra. Och sen kommer foderresterna, det blir som gödning för gräset. Och det gynnar gräset istället för veketågen. Så vi har fått väldigt bra resultat tidigare när vi har utfodrat mitt ibland veketåg då. Så det gör vi här nu. Och så öppnar vi upp balar efterhand. Så vi har temporära stängsel. Och så ger vi dem nu. När flocken är så pass stor som den är nu så får de ha två balar åt gången. Så att de alla djur får chans att äta. Annars blir det så att de lågrangade inte får tillräckligt med mat. Men den här flocken är ju totalt är väl den en 20 stycken djur nu. Och då blir det bra med två balar åt gången. De här djuren är ganska lätta att hålla in, just de här individerna. De har stor respekt för stängslet, så att här har det räckt att bara ha en tråd. Då får vi ha den ganska så lågt, för om det är några som smiter emellan så är det kalvarna och de små krigarna. Men med en låg tråd så funkar det bra. Sen har vi ju andra djur där man måste ha två trådar för att det ska funka. För vissa av dem går ju fram och känner med mulen på stängslet och så känner de efter, är det någon el? Nej, det var lite dåligt, ja men då går jag under. Och andra skulle inte få för sig att gå över en tråd även om den ligger på marken. Råmar de lite här för de tror ju att de ska få mat här när jag kom ner här till balarna. Men... De får ta och äta upp det som är kvar av de här balarna först innan vi öppnar upp nästa. Vi vill ju få det här trycket på varje plats som balen står på. Men nu tar jag och lämnar de här djuren här. Och så säger jag hej hej från Sundhult.